Hej och varmt välkommen till dagens vigselgudstjänst mellan Malin och Jonas. Detta är en dag som brudparet längtat efter och planerat för. Och äntligen är den här. Men på grund av rådande omständigheter är vi inte så många samlade här i Gränna kyrka idag. Och vi vill därför säga ett varmt välkomnande till alla er som följer vigseln via YouTube eller liknande. Efter att brudparet gått ut ur kyrkan kommer det förhoppningsvis att sändas vissa hyllningar där också om vädret och tekniken är med oss. Så nu låter vi klockorna ringa oss samman till gudstjänst.
I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Vi har samlats till vigsel mellan er två, Malin och Jonas. Vi är här för att be om Guds välsignelse över er och att dela er glädje. Ska vi sjunga den salmen som finns på ett blad? Den heter På bröllopsdagen ber vi dig. Kärleken är en gåva av Gud, välsignad, tillåtande och rakt igenom en gåva av nåd. Ni, Jonas och Malin, har fått del av den kärleken. När ni nu ingår äktenskap med varandra så säger ni ja till ett liv gemensamt. Ett liv gemensamt i ljusa och mörka dagar. Det är er uppgift att älska och ära varandra. Att leva som makar är att leva i omsorg om varandra. Gemensamt ta ansvar för hem, familj och barn. Tillsammans bidra till ett gott samhälle. Ni får troget stå vid varandras sida och ta emot Guds gåva. Dag för dag. Vi får hämta kraft i bön och gudstjänst.
i Guds ord och sakrament. Låt Guds nåd och frid få bevara er nu och alltid. Nu ska vi lyssna till några ord ur Bibeln om kärlekens gåva och ansvar. Först läser jag från Matteusevangeliet. Skaparen gjorde från början människorna till man och kvinna. Därför ska en man lämna sin far och sin mor för att leva med sin hustru. Och de två ska bli ett. Det är inte längre två utan ett. Vad Gud har fogat samman ska människan alltså inte skilja åt. Ur första Korinthierbrevet 13. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte, den skryter inte, den är inte uppblåst. Den uppför sig inte illa, den söker inte sitt, den brusar inte upp, den tillräknar inte det onda. Den gläder sig inte över orättfärdigheten, men har sin glädje i sanningen. Den fördrar allting, den tror allting, den hoppas allting, den uthärdar allting. Nu består tron, hoppet och kärleken, dessa tre. Men störst av dem är kärleken. Från Kolosserbrevet 3, 13-15. Ha överseende med varandra och förlåt varandra om ni har något att anklaga någon för. Så som Herren har förlåtit er, så ska ni förlåta varandra. Och över allt detta ska ni klä er i kärleken, bandet som förenar er till fullkomlig enhet. Låt Kristi frid regera i era hjärtan, den frid ni är kallade till i en och samma kropp. Var tacksamma. Waiting, I was waiting so many long and lonely nights. Searching, I was searching for something I could never find. But I know in that moment when your eyes met up with mine, all my wait was over, and that is when you changed my life. The sun shines by the way you are here. My heart beats louder and time just disappears. Everything is how we should be when you're with me. Dreamers, we are dreaming.
stå upp. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Hans Jonas Kristoffer Andersson. Vill du ta Malin Maria Gränne till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Malin Maria Gränne. Vill du ta Hans Jonas Kristoffer Andersson till din make och älska honom i nöd och lust? Ja. Livets Gud, uppfyll Maria, Malin och Jonas med kärlek och tacksamhet över varandra. Välsigna dem i deras äktenskap. Låt denna ring för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt nu församlingen få höra era löften till varandra. Jag, Hans Jonas Kristoffer Andersson. Ta dig, Malin Maria Gränne. Ta dig, Malin Maria Gränne. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att älska dig. Att älska dig. Och dela glädje och sorg med dig. Och dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Jag, Malin Maria Gränne. Ta dig, Hans Jonas Kristoffer Andersson. Nu till min make. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Era löften om ömsesidig kärlek och trohet påminner om Guds omsorg och kärlekens gåva. Och Guds välsignelse omsluta er nu och alltid. Amen. Jag vill alltid ha dig nära.
här som klockorna har stannat och tiden tycks stå still, och man inte vågar säga det man längst i hjärtat vill. Då ska vi ta varandras händer, då ska vi minnas denna dag och förstå vad som än händer är det alltid du och jag. För du är allt jag någonsin önskat, du är allt jag någonsin drömt, du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt, och du är den som får mig hoppas, du är den som får mig all min kärlek får du bära, all min längtan vill jag ge. Ja, all min kärlek får du bära hela livet. Låt oss be tillsammans. Kärlekens Gud, vi tackar dig för Malin och Jonas och för att du fört dem till varandra och gett dem åt varandra. Vi ber för dem och detta äktenskapet. Hjälp dem att leva i ömsesidig trohet och respekt för varandra. Låt din kärlek ge dem mod att vara uppriktiga. Hjälp dem att dela både goda och svåra dagar. Låt deras gemenskap även få göra gott för andra. Välsigna deras hem. Hjälp dem att uppmuntra och förlåta varandra. Och låt dem dag för dag ta emot glädje och nåd ur din hand. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Nu ska vi sjunga namnet Jesus på svenska, eller norska, Jonas? Svenska. På svenska. No!
fyrbock i Jesu namn, seglar en på farligt vatten, led till nådens trygga hamn. Håll dig sol och själ och slocknar, Jesu namnet är det ljus, som Guds folk i alla tider visar högt i Faderns hus. Namnet Jesus, himlens älskning, det är mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning, inget annat frälsa kan. Vi har lyssnat till en text från första Korintierbrevet om kärleken som är välbekant, som ni har valt också idag. Kärleken är tålmodig och god, inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst, inte utmanande och inte självisk och så vidare. Kärleken är stark och maktlös samtidigt. Det finns inget starkare och det finns inga vapen, inga knep. Kärleken är maktlös, det vill säga vapenlös. Kärleken är utan hot, utan krav, utan beräkning. Och ändå så undrar vi, inte bara idag, för att det är ju lätt att bli romantisk också, därför det är så vackert att se er. Det förstår ni att vi tycker. Men finns det en kärlek på djupet som inte söker sitt? En kärlek som vill den andra väl utan biavsikt, utan dolda krav. Jag tror att många, oerhört många, då och nu har en besvikelse över att inte ha funnit den kärleken. Och därför blir man antingen pessimist eller en naiv romantiker som flyger iväg någonstans. För det finns väl inte det där stora. Men något i denna värld har ett drag av självutgivande. Jag syftar på själva livet. Livet är en gåva. Det är sig själv utgivande. Allt i livet är ett ständigt utgivande. Något gör livet möjligt. Just nu kallar jag det för något. Jag ska ändra det om en liten stund. Något gör att gräset grönskar. Något gör att tuppen gal, att hjärtat slår. Något gör att mänsklig kärlek spirar och mognar. Allt har vi fått. Livet har vi inte bett om. Syret och värmen, det kommer till oss ständigt. Vi tar emot och något ger ut hela tiden. Som kärleken, den där som vi kanske inte riktigt tror på, men kanske ändå gör det. När aposteln Paulus skriver här brevet till Korint, som Hasse läste delar ur, så är han bekymrad över mycket i församlingen. Slutsats, det var inte bättre för, eller hur? Det finns mycket bekymmer mitt i den kristna församlingen. Trots denna församlings intresse av andlighet så är det något som saknas mitt i detta. Mitt i hans försök att ordna upp problemen med vid deras sammankomster så skjuter han in ett långt stycke om kärleken. Och nu närmar vi oss själva centrum. Den kärlek som det handlar om i den här texten och i det djupaste i livet, det är mer än att vara omtyckt. Mer än känslan
när det pirrar i magen eller i ryggen eller var det sitter. Det är att vara innesluten i en annans omsorg och ett utgivande, ett mottagande och ett svar på mottagandet. Den kärlek är att bli funnen på ett meritlöst sätt. Det spelar ingen roll med CV och lön, för det ges alltid gratis. Att bli sedd utan fördelar och Malin utan skönhet. Du som är så vacker. Det bara kommer till oss. Det handlar inte om att prestera något för att få det. Denna kärlek är det djupaste. När man anar, kanske bara anar, så upplevs kärleken ofta som allra störst när man är som minst och känner sig kanske usel, misslyckad, avslöjad. Vet hon vem jag egentligen är? Så kan man väl tänka, Jonas. Och upptäcka att hon ser och har sett dig rakt igenom. Och nu står ni här idag. Det aposteln Paulus skriver om, det är inte den där känslan av romantik, utan han presenterar Jesus själv i denna text. Och därför har kristna i många tider läst så här: Jesus Kristus är tålmodig och god. Jesus är inte skrytsam, inte uppblåst. Jesus är inte utmanande och inte självisk. Han brusar inte upp. Han vill ingen något ont. När jag hör någonting sånt så tänker jag ofta, inte bara att det kanske är vackert, för det vackra, det räcker inte. Hur upptäcker man den kärlek som är en person, Gud som blir människa, Guds vars ansikte är tydligt här? Att vara älskad därför att den älskande älskar att älska. Kan man säga så? Att vara älskad därför att den älskande älskar att älska. Det låter lite skruvat nästan. Men denna upptäckt finns i Guds eget väsen. Att Gud älskar därför att han älskar. Det är en mycket märklig upptäckt att göra. Finns det inget skäl mer än i Guds egen identitet? Att upptäcka Jesus är att upptäcka den kärlek och den omsorg som jag nyss sa, som är tydligast i motgången och till och med i synden. Där upptäcker man mest av denna märkliga kärlek. Den är ju störst eftersom den är av Gud. Och Guds kärlek är alltid utgivande, alltid tålmodig och alltid god. Guds kärlek är ingen princip som vi kan studera och sedan bedöma. Utan det är något som Gud är själv. Det är inte kärleken som är vår Gud, utan det är Gud som är kärleken. Upplevelsen av kärlek mellan oss människor är som ett utflöde från den strimma som går genom denna värld med värme. Jag tänker ibland på det här som ni vet och som många av oss vet, att det finns ett moment av sinnlighet i kärleken. Den är kroppslig. Den är sinnlig med våra sinnen. Och så går jag vidare och tänker så här: om nu vår kärlek är sinnlig på bästa sätt, hur är det då med Gud? Om han har gett oss detta, så finns det sinnliga även i Gud själv. Inte bara upphöjd över allting långt borta, utan nära den mänsklighet som är här och nu. Det är inte så att vår kärlek är måttstocken för Guds kärlek, för då skulle vi bli ganska besvikna ibland.
Sen är det någonting med kärleken till som jag ska säga innan jag ska säga något mer personligt till er. Och det är att när man läser om kärleken, hör om den, tänker på den, ber om den och kanske som idag också kommer nära en sån här högtid som denna, så upptäcker man att det är inte så enkelt. Tänk om jag skulle läsa texten, Jonas. Jag tar dig, för där känner jag bäst. Och så skulle jag be dig läsa så här. Jag, Jonas, är tålmodig och god. Jag, Jonas, är inte stridslysten, aldrig skrytsam, aldrig upplåst. Jag är inte utmanande, jag är inte självisk, jag brusar aldrig upp, jag vill ingen något ont. Du blir nog lite förlägen. Är jag sån? Är vi såna? Då upptäcker man att i speglingen med kärleken så är det en del saker som inte funkar. Och det är så stort att tänka. Vem ser på dig och dig och mig med goda ögon utan biavsikter? Jo, det är den inför vilken vi kan slappna av. Äktenskapet som ingås idag är egentligen en överenskommelse. Det är en mycket saklig händelse. Tråkigt, fyrkantig. Registreras på Skatteverket inom en vecka. Samhället behöver detta. Världen behöver detta. Om de små delarna i samhället inte funkar, så faller samhället. Om troheten mellan två som bildar hem inte funkar, så faller överbyggnaden. Därför är äktenskapet en ordning. Inte en sån här tråkig ordning som vi kan tycka ibland, utan en god ordning som man tänker, vad bra att det finns. Ett skydd, en hjälp. Det är fundamentet för samhället. Och därför så värnar också staten om det som händer här i Gränna kyrka idag. Det är väl fint eller tråkigt, jag vet inte vilket ni tycker. I denna ordning så kan allt hända av positiva slag. Det finns inget som hämmar i den gemenskapen. Trohetslöftet, ja men då så, eller hur? Är det så att ni hör samman, ja men då så. Det är en vila och en hjälp. Kära Malin och Jonas, Malin, dig har jag fått se först på bild ett antal gånger i min mobil. Och tyckte det var väldigt fint att se dig ihop med Jonas. Och sen har jag förstått många fina sidor hos dig som folk har berättat om. Jag har mött dig några gånger och det har varit väldigt fint. Jonas kände jag väldigt väl. Uppvuxen, nästan granne med oss. Ja, granne med oss. En stor glädje att få se dig här som brudgum idag. Och nu kanske du tänker att ja, men hade han inte väntat sig det? Är han överraskad? Nej, det är han inte. Du har så många goda sidor som jag har fått se under din uppväxt. Det var en sida som har betytt en del för mig. Och det är det som en del säkert kommer att prata om i talen i eftermiddag. Det fixar sig. Alltså någon sorts optimism som betyder mycket. Man kanske skulle säga att är det verkligen realism bakom det? Ja, men du vill så väl. Det är roligt att få se den kärlek som finns mellan er och det som ni har tillsammans. Och samtalen inför den här vigseln har varit väldigt trevliga. Jag tror att det är bra. Det har varit bra. Och det blir bra. Och ni har idag lovat varandra någonting inför Gud och denna församling. Och ni får förböner och Gud välsignar er. Det är väldigt stort. Nu slutar detta tal. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig.
Herren vände sitt ansikte till er och ge er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag ska bara överlämna här innan Viktor sjunger ett vigselbevis. Det är sånt här kyrklig handling. Den ligger här för senare bruk eller någonting. Sometimes in our lives, we all have pain, we all have sorrows, but if
wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Oh, please swallow your pride if I have things you need to borrow, for no one can feel those of your needs that you won't let show. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'll understand. We all need somebody to lean on. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. You just call on me, brother, when you need a hand. We all need somebody to lean on.
Vi ligger live. Titta, där har vi till och med livesändning. Jag håller den lite. Jag håller den lite.